Tack Ricky så här långt. Jag tänkte ta sällskap åt dig nu. Jättekul. Har du hört om brownies någon gång? Jag måste säga att jag är ett ganska stort frågetecken Ja, om det. det var nog jag också. Jag har fortfarande ett ganska stort frågetecken. Nämligen vad är det som gör att vuxna karlar är urförtjusta i sådana små ponnyn och ordnar stora mässor och grejer och saker om det. Vi tar och presenterar nästa gäst, Oskar Westerlund. Oskar Westerlund, hjärtligt välkommen. Hej. Du får ursäkta min stora förstummelse där just, eller min stora förundran där just att det där, alltså på riktigt. Ja. Det här är riktigt på riktigt din darling det här då, eller? Det är inte direkt min, men att hon följde med här nu. Nu får du med egna ord förklara. Vad är en brownie? No, alltså det är en term som kom upp det här på nätet, det här på imageboards, i det här fallet 4chan, att folk tycker om att skapa sig identiteter istället för att ha långa förklaringar. Det är enklare att vara mat. Brownie. Precis, ganska kompakt ord som man snabbt kan få messagen ut. Och det som liksom förenar er brownies är att ni är vuxna män som tycker om dem där. Ja, ursprungligen minst jag menar, nu för tiden har vi ganska unisex där man menar vem som helst som är utanför kundgruppen. Det här, men att det här nu är gemensamt. Vad gör ni med dem? Det varierar lite. Jag menar, folk oftast utanför kundgruppen det här, samlar på objekt det här, det de tycker om det här. Så att samla på merchandise är en sak, men sen det finns också en social dimension i det här. Att folk snackar online, folk träffas i riktiga livet, går ut och gör stoff, fattig, evenemang, mässor. Ja. På något sätt, det är lättare tror jag att förstå om man tänker att det är karlar, att ni skulle samla på motorcykelhjälmar eller ishockeyklubbor eller vet du något sånt här. Att därför det är så jag säger bara. Jag samlar på små Tinti-föremål. Riktigt retro. Ja, faktiskt sådana, du vet sådana små Tintin. Ja. Och de är alla från olika tidningar, Tinti-böckerna egentligen, de här albumen. Så är väl 3 eller 4 olika Tinti-albumserier, hela serier. Överallt var jag är så har jag alltid Tinti-böckerna där och väntar på mig. Som alltså Tintin som blev anklagad för rasism här för inte så länge sedan. Hör du, det där är nog bara någonting som vi talar om alls. Nej, men det där är ganska intressant, berätta till. Ja, alltså jag frågat vad ni gör med dem, alltså ni samlar på dem, men gör man något annat med dem? Kan man leka till exempel så här att hej, jag heter liksom, vad skulle det vara, Matilda, vad heter du? Är det liksom? Ja, vet du, jag skulle kanske säga att du har sagt Bill att naturligtvis små flickor leker ju, men att det är ju det här själva serien, inte leksaken som egentligen ligger här i fokus. Det här och det är det serien som egentligen är det som är man är fan av, och sen så tycker folk att lägga till i serien med att bli kreativ. Antingen så börjar man samla eller sen så tar man seriens innehåll och sen spinner man på det vidare med att antingen skriva berättelser, expandera, skapa konst, till och med göra musik som har inspirerats av serien. Berätta vad du har gjort till exempel. Jag håller på att göra evenemang. En stor mässa i Finlandiahuset nu på sommaren. Ja. Mitt i juli dessutom, när alla normala människor är ute och i naturen någonstans, så ska ni sitta där inne och samlas med en massa sådana här. De facto vi står och går omkring det här. Okej. Men berätta om den här mässan lite. Vad händer där? Alltså, idén med mässan är en convention som vi har några sånt där med egentligen. Där, så innebär det att folk med ett gemensamt intresse samlas för att uppleva saker som har med tema att göra. I det här fallet så handlar det om det här fanfenomenet egentligen. Det finns folk som är fans som har donat stoff, folk som utvecklar spel, gör musik, lånar sin röst ut i fanproduktion i animation till exempel. Och så här. Och vi har bjudit in människor från den communityn och så har vi bjudit in också människor som arbetar med själva serien i Vancouver, Kanada, som kommer in och berättar om deras erfarenheter och sånt här. Sen får människor här i Finland och Europa som i normalfall inte skulle kanske ha möjlighet att resa till USA till någon diverse evenemang för att möta de människor som kan komma hit och uppleva
samma sak egentligen och möta de människorna bakom det här serien, namnen på nätet, det här och få veta lite vad de håller på med, vad de tycker om saker. Men jag sa att det är vuxna män, men är det några kvinnor alls med i det här? Naturligtvis, som jag sa tidigare, så det är ju en unisex-tävling för tiden. Ja. Men jag skulle säga att det är ganska radikalt stark könsfördelning som lutar inte mot manliga könen det här, men att nu finns det en bra 15-10% så här kvinnor, men att det är ju så dystert ut från mannens. Hur reagerar din familj till exempel? Jag vet inte, alltså om min son, nu han är 21, den äldre, och den yngre är 19. Om ni skulle kommit hem och sagt att nu samlar jag på sån här och det här liksom, jag är en brownie nu, så skulle jag ha varit nog lite fundersam. Jag skulle ha funderat att är allt okej? Kan vi gå till läkaren? Och diskutera. Sorry, du får nog stå ut med det här. Du är säkert van vid att få det här. Nej, det är faktiskt du är den enda egentligen som bryr sig så här att... Sorry. Alltså mina föräldrar är väldigt förstående, jag menar, de känner mig, de vet att jag gör det som jag själv vill, så här, det är inte så stor skillnad om det så här, men att sen när de lite la sig in på det, insåg de egentligen vad som det egentligen handlar om, så där djupa under ytan, och sen var det liksom, det här var helt riktigt nit, så det här nu så här, så ny generation gjort nätnativer som har hänt. Hur många sådana har du? Jag samlar själv inte på leksaker egentligen, så här att jag menar det här att när jag går till evenemang och tittar om det skulle finnas någon bra planscher sån här som man skapat, så bra så här konst som man kan lägga sig på väggen så här till exempel. Det där, du studerar vid Hanken. Jo. Ja, vad ska du bli? Jag blir ju ekonom när jag är helt här. Ja, men vad har du specialiserat dig på? Liksom? Inom entreprenörskap och företagsledning, det här, det vill säga nyskapande. Har det någonting med det här att göra? Man kan helt garanterat förena det här. Vill du ha ett föredrag? Nej. Det hittar vi inte med att jag menar att tanken finns där att man på något sätt kan bygga på. Du kan förresten titta på den här. Man kan göra business av allt. Ja, det stämmer helt korrekt, men att det med företag, det är ju bara med att människor arbetar för att uppfylla någon behov, någon målsättning, och det att är det nu sen en volontär aktivitet eller är det ett evenemang eller ett företag, det hade att kombinera bara människor komma samman för att arbeta mot gemensamma mål det här, och som sagt min utbildning stöder nu det här ganska hårt så här, så det blir ju ganska starkt överlapp och det här insåg man så ungefär 3 månader in efter att börja arbeta, vänta nu, därför ju så här helt på varandra, och sen tyckte jag det var ganska lustigt. Vad händer där på Hanken när du är där och har är på någon föreläsning och så pratar du med dina studiekompisar så där, och vet de alla om att du pynjar med det här? Det är inte som att jag gör en speciell juttu av det så här, men inte det så här heller att jag säger att nej absolut inte. Utan att, men du går inte omkring med en sån där under armen eller något? Nej, det skulle vara besvärligt att ha det här med den lilla? Inte så lilla, när jag är på Hanken det här, så då är det nog arbete som gäller det här, och fokusera på föreläsningen, för annars stannar ni nog hemma hellre. Vi har ju inte närvaroplikt. Står inte där bredvid när du på föreläsningen. Fast jag kanske borde pröva på det bara för att se att hur mycket föreläsaren distraherar sig börjar retas i framraden. Hur mycket fördomar stöter du på grund av det här särintresset? Kanske från närmaste kaverna främst fördomar, vi smårätas med varandra hela tiden så här, och sen jäklas jag tillbaka sen på något annat sätt så här. Och så det är så underförstått, men att i början var det ju så här stor juttu när de hörde om det här, men sen efter det så de insåg att det är ju helt en nice quirk det här, och sen kastade vi läppar om det istället. Hur många olika länder har du rest till på grund av det här? Till exempel då när jag stötte på det här så var det via en stream från New York, det här där var det ett evenemang, och då råkade sig nu att jag hade ledigt den kvällen och sen stod jag öppna stream och tittade ett tag. Och sen insåg jag att det skulle vara coolt. De ska ha nästa sommar till nu i New York det här. Let's go. Sen bokade jag, köpte biljett, bokade flygbiljett och sen var på väg till New York. Bara på grund av att jag sitter på en stream det här. Hade ingen aning om jag skulle möta det här, men att slutresultatet talar för sig själv egentligen. Nu är det på ett kommande evenemang till Helsingfors. Varifrån alla världens hörn kommer det folk till det här som du ordnar i? Vi riktar oss främst där till Europa, och vi har en tredje massa människor som kommer från olika europeiska länder eller har medlemmar som ska komma, men att vi har till exempel kanske den längsta distansen en typ från Boston i USA som flyger, bara för att vi har en av de här personerna som arbetar med serien som kommer. Okay. Inte speciellt billigt, men att brinna för det som man gör så. Ja, nu måste man brinna då. Ja. Okej, alla vägar från Boston. Men okej, man träffar intressanta människor hela tiden i den här branschen. Ja. Men tack för att du var här och berättade mer om det här. Gå ingenstans för vi tar